följande tv-program spelades in år 2005. Sedan dess har mycket hänt. Diktatorer som nämns i programmet kan ha avrättats. Tecknade tv-program kan ha flyttats till andra kanaler. Och vi kan ha lärt oss mer om vår ljud och ljussättning. Programmet bearbetades en aning och laddades upp på nätet år 2008. Sätt er som ni ser. Kom fram. Välkomna till vårt tv-program. När vi var på gymnasiemässan kanske ni såg oss. Finns det några som kanske kommer ihåg oss? Men nu har vi vårt egna program för första gången. Och vi kör direkt med den här sången. Ett, två, tre, fyra. Vi komma från Pepparkakistan. På vägen vi vandrar tillsammans hela dagen. Så bruna vi är och alla tre. Korinter på ögon och hattarna på sne. Vi komma från Pepparkakistan. På vägen vi vandrar allesammans hela dagen. Så bruna vi är och alla tre. Korinter till ögon och hattarna på sne. Det var det vackraste jag hört på ett bra tag. Det var det vackraste jag hört idag. Du, jag stod och tänkte på en grej, Art. Du vet, The Simpsons. Homer, Marge, Bart. Jo, jag har sett det. Ja, det går på ZTV och TV3. Ja. Anyway, de börjar bygga sitt stora kapital med att det första programmet var en julspecial. Men det borde gott, för vi är på samma spår. Vi hjälper er med Lucia-firandet i år. Det här är en Lucia-special. Med julpynt, sånger, stämning och grejer. Och dessutom rimmar allting vi säger. Utom det här. Ja. Jo, det... Det är klart. Fast det kanske inte var så smart. Nej, du... Du förstörde liksom hela programmets magi. Här har jag skrivit en massa rim och så kommer du att lägga dig i. Lägg av nu! Det blir så tråkigt! Om det här Lucia-programmet bara blir bråkigt. Ja, det är förstås. Förlåt oss. Här. Ta ett tomteblås. Åh, tack. Du är en riktig vän. Men lova att aldrig göra om det igen. Hörrni, tagga ner. Ni skulle ju inte bråka mer. Ja, nu undrar ni nog vad det här är för lur. Ja, du skulle ju förklara det, eller hur? Ja, här är Arnold. Han är vår nya vän. Vi hittar honom i källaren. Men nu bor han i rummet bredvid. Och nu ska han vara med oss och göra tv. Jag skulle vilja sjunga en sång. Du kan börja med en gång. Ja. Stilla natt. Jaha, det är en mupp som sjunger. Nallet och håret. En mupp, då blir det som julkalendern förra året. Gud, allra med vad det var. Är den julkalendern kvar? Det hoppas jag inte. När ungarna kollade på det fick vi aldrig en lugn kväll. Byt kanal, så är du snäll. Det är rätt. Oj, vad bra. Ännu en poäng till här A. Nästa fråga lyder så här. Över isen, vem raskar där? Räven raskar över isen. Poäng till här A. Det blir en jämn kamp om prisen. Vad har Lucia i håret när hon kommer in i vårt hus? Här av först. Det är ljus. Jajamän, det är alldeles riktigt. Men det ska helst vara elektriska. Det är viktigt. Varför? För annars kan det börja brinna i håret. Det som hände förra året. Men det kan ju bara betyda en sak. Det blir ju tråkigt utan julens dofter och smak. Vi måste kämpa mot den onda häxan. Vilken tur att trollkarlen gav oss den magiska pjäxan.
Det kanske låter balt, men våld löser inte allt. Det gäller att hålla huvudet kallt. Hon trodde hon hade genomfört århundradets stöt. Vi kan lösa det här, men det är en svår nöt. Vilken tur att vi har ätit vår gröt! Tom Tem, Strömbadreporter här. Och jag ska titta in i kameran där. Tomtens nissar går nu i strejk. Vi har länge bett om en break. Det säger nissarnas fackliga representant Fredrik Ferdinand Fummelfjant. Orsaken sägs vara dåliga löner och dålig mat samt ett undertryckt och kraftigt hat mot tomten som ställer höga krav, och nissarna förbereder redan tomtens grav. Vi har försökt nå tomten för en kommentar, men vi kommer bara till hans mobilsvar. Saddam Hussein får inga julklappar i år. Det är det besked som vi politikerna får. Han har betett sig ganska illa, så han får inte ens den lilla hundvalp som han önskat sig. Inte heller den röda cykeln, nej. Men något som han däremot skulle behöva är en kam, men inte ens det får Saddam. Ja, det gäller att vara riktigt snäll, och nu ska vi se hur vädret blir ikväll. De som bor i norr får snö på sina tak. Och här i söder blir det samma sak. Han skrek någonting om white Christmas, och sedan stack han ut sin arm. Han hade bomber i jackan och skrek motherfucka till en afrikansk familj. Han skrek igen sitt white Christmas, och alla gav honom en blick. Jag dra på skogen, jag stick. Och inga julklappar han fick. Jag hoppas att den här sången gör att vi till sista gången var hört en nazist. Ja, och visst är det trist när de står och ropar i ren hysteri ord av ilska och idioti. Oj, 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 nu luktar det bränt. Men nu är i alla fall ljuset tänt. Och nu tror jag att här i studion bredvid förbereder sig Kalanka på vad som nu kommer i din tv. Ja, fast det var ju lite konstigt att tomten var gul. Jag tyckte faktiskt den var ganska ful. Här har Angelique, 6 år, skrivit ett brev. Kan du läsa vad hon skrev? Ja, varför firar vi jul den 24 december, undrar jag. Men det är ju för att det är tomtens födelsedag. Ja, här har vi ett brev från Kalle. Hej, jag har konstiga kliande prickar på min band. Ja, oj. Oj, det var mycket naket på en gång. En väldigt porrig dans till en så fin sång. Jag tyckte det var jättebra. Det tyckte även jag. Oj, nu kommer vårt eget Lucia-tåg och Lucian har ljus i sitt hår. Det är väldigt så tiden går. Att Lucia-tåget kommer betyder att programmet är slut. Och nu ska vi låta flickorna göra sitt. Så passa på och njut. Och vi får se när vi ses igen. Arnold, jag och min fluffiga vän. Så håll utkik i rutan. För snart kommer vi att ge er ännu mer kul. Och så vill vi önska er en riktigt god jul!